Men vad fan, du går in och dör direkt. Vad fan ska vi göra? Downa en. Vilken dum huvud. Åh jävlar, vilken buff han har fått, Mirage. Han är fan inte lätt att se längre. Nej, det går inte att se honom alls. Han är osynlig. Ja, typ. Ja, exakt. Man ser han. Alltså, det är typ bara suddigt. Typ. Så det nej, han blir helt osynlig. Men jag såg en där. Jag dödade han istället. Ja, men alltså han är ju nästan till osynlig. Alla är döda. Bra, snyggt. Exciting. Oh. Bra jobbat. I guess I owe you dinner now. Jag sa det. Jävla Mirage. Okej. Backpack där, Mattias. Jag vet inte, han kommer ta den någon gång. Om du hinner så. Och så piskippen där, jag vet inte hur du markerar den va? Hörru, det finns en action detta här. Ja, det har jag. Det har jag förläst. Jag ska köra R99 action eller och splittar och inte köra. Behöver kylcell så skit, det är det jag behöver sen. Jag kanske... det är folk någonstans här när jag sen hörde skott. Ja, då kommer... Fuck, jag svingar mot er. Fuck! Har du kylsel på dig? För jag behöver, alltså. Jag har ingen. Ja, jag har. Eller, jag har 60 stycken här. Jag kommer ner. De kommer här. De pushar. Oh shit, här då. Tack. De kommer därifrån. De kommer lite överallt ifrån. Jag vet inte var de kommer ifrån. De följer efter mig, tror jag. De hörde mig, tror jag. Eller så flyr de också. Jag vet inte om de har hamnat i fight med ett lag där bort. Nu på väg uppåt nu. Det är till med delay på dina ljud, du vet. Det är det som är så sjuka. Ja. När du duckade där typ så kom ljudet typ en halv sekund till en sekund senare. Det är så skumt. Ja. Det kanske är det enda... Det här är Fortnite. Jag har så jävla svårt för att höra ljud och ljuden kommer ifrån. Jag tror jag vet exakt vad de är. Sen är de aldrig där, jag tror. Nej. Kan vi... Förlyser det då? Han är där... Vad gör han där borta själv? Jag downar en! Jag också downar en. Men jag är nästan död dock. Han avslutar. Nu kommer någon efter mig, jag tror. Nej, det var en kvar. Du stängde dörren? Ja, det är en efter mig. En Pathfinder också. Lycka. Snyggt. Jag hör någon mer! Det är fler! Oh my god. Kan vi flysa över det? För jag har hans banner så jag behöver inte tänka på handen. Ja, jag kan gärna fly. Jag har fortfarande ingen sikte på mina grejer. Nej, inte jag heller. Så jag flyr om du kan. Ja, jag gör det. Jag flyr mot träsket. Bara så du vet hur jag går. Du behöver inte gå samma väg om du inte kan. Med. Så vi kan få upp han snabbt i alla fall, så har vi fallit en till. Innan han får först. Åh jävla stormen kommer. Mycket heals bara. Inga heals, jag får nog skita i den resten får nog skita i. Åh shit, jag har ett bandage plus ett medpack. Ja, exakt. Spring andra vägen. Du är ändå full HP så du borde hinna ut. Jag skulle springa uppåt nu. Det var ett finiskit, men jag vill inte helst lösa finiskit bara på HP. Nej, det är inte långt kvar från det heller, så det ska inte behövas. Jag kan dra han i den resten, kan jag. Det känns som att de kom härifrån dock, men det är inte lootat här, jag fattar inte.
Vad fan, vad gjorde de i början? Bra fråga. De kanske bara campade. Och så tänkte de att de skulle komma och plocka några enkla motståndare eller något. Ja. Men var fick de looten från då? Jag hör att jag fattar det. Vad fan fick de looten? Det finns ju som bara nej, det kan jag inte använda. Fan, men fortfarande ett sikte. Jag har inte hittat siktet i ett av mina vapen. Tycker du det är så? Behöver du, är du låg på någonting? Skälla eller sådär eller? Nej. Eller ja. Vad säger jag? Jag slänger ut lite sån här skit som jag plockar på mig. Jag vet inte varför jag har den på mig. Jag har... Vad sa du att du hade för något förresten? Jag hörde inte riktigt. Jag kör... Nej, men, ja, men jag tänkte mer vad det var du frågade om jag behövde. Nej, jag tänkte om du behöver någonting överhuvudtaget så kanske jag har någonting. Siktet typ, men det är inte så viktigt. Jag har nära 301, så att... Behöver ingen sikte på det. Du samma här, jag behöver också sikte. Ja. Alltså, behöver det starkt ord. Ja, det... Fy fan. Hade det varit en Spitfire du, då hade jag blivit jävla ledsen om jag inte hade sikte. Ja, och det har jag. Visst! Jag hipfirar väldigt mycket med det, men när vi väljer avstånd som man måste ha sin sikte, då vill jag fan ha sikte. Ja. För den är så dålig. Okej. Okay. Jag kan gilla inte det här området. Det här får bli sista matchen då. Mm. Måste gå och ta en dusch efter. Jag var kliade mig på huvudet, så var det typ som när jag var sand eller något som gick upp på huvudet. Jag fattar ingenting. Fan, jag hatar det när man går ut och så går man ju för sent. Nu är det kanske lite för sent ändå, men... Tiden går så fort, det stänger ju precis när man ska ha kul. Precis när det börjar bli kul, då stänger ställena. Det är så jävla då. Man bor i en storstad som Göteborg, så det... Ja. Så stänger det ju typ tre, du vet. Klockan går så jävla fort. Det är fan tråkigt alltså. Man har världens bästa kväll och så bara nej. Nu stänger vi. Finns det typ en eller två ställen som är öppna och de är svindyra för de vet att de är de enda ställen som... Ja, jo, det är klart. Så där är det alltid. Så där har ju vi också. De kan ta hur mycket pengar som helst bara för att de har öppet längre. Det är så jävla kul. Mm. Och betala 120 spänn inträde för att vara en timme eller två timmar extra. Och sen 80-90 spänn för en öl. Som inte ens är, säkert inte ens fucking 5,2. Säkert en del av lättöl. Wow! Exakt. Det är folk här inne. Ja, det är inte du som är här. Oh shit. Nej. Det är jag och han som är här. Det är han. Det är trött. Och ja. Ramla en. Bra. Jag är på väg. Ramla två. Bra kniven. Avsluta en. Jag vet inte vad hans sista är. Ah! Han står utanför hyla. Under husen någonstans här någonstans. Han är jätteskadad! Oh! Bra kniven. Plocka på den, vad fan du behöver så inte han ska vara. Åh, det är guld i alltid nu, ska ta, den, nej, ta den bara, så tar han på den. Skitsamma. Det är inte så viktigt. Jag vet inte ens om jag gillar alternaten eller inte. Viktigast är att du får grejerna. Tänk alltid så först, så kan vi dela upp det i så fall i värsta fall. Ja. Men jag tror fan det är första gången jag hittar guld i alternaten. Ja, det fanns inte för de buffade, eller ändrade spelet. Nej, innan den här säsongen, nej. Jag har lila armor i alla fall. Behöver du något så... Det kanske fanns lila här. Nej, det fanns inte lila här. Ammo finns här också, om du behöver. Jag kör det. Men vi har fortfarande inget sikte någonstans. Två Spitfire, ja. Jag tar också en Spitfire då. Jag behöver också sikte till Spitfire. Du kan inte finnas. Nej, jag har sikte till min F1. Du har bytt ruta.
Det fanns inte någon där ute heller eller? Under Nej. huset. Under. Nej, de har jag tittat till. Under huset. Ja. Skumt. Det måste vara någon bugg den här runden. Ingen har fått några sikten. Nej, det är bara digital frets i så fall. Det funkar inte på de vapen. Nej, och det funkar inte riktigt. Nej, 20. Här fanns det. Fan, jag tittade ju den precis, tycker jag. Om man kanske byter ut sitt, du vet. Det var så. Ja. Han kanske gillade varandra mer. Jag har 7 kills, 5 squads left. Så nu ska jag fan inte dö instant. Jävlar. Alltså jag har inte mycket damage. Jag har inte mycket damage. Jag... Men 7 kills, mycket. En av dem typ kanske gjorde mycket på, de andra... Nej, 2 av dem. 2 gjorde nog ganska mycket. Du tog ut en hel squad själv. Ja, men den ena var väldigt skadad. De hade skadad. Kunnat döda dig lätt. Ja, exakt. Jag utnyttjade situationen. Jag utnyttjade situationen hårt. Men det finns ju mycket som helst. Vad pratar du om, lilla människa? Vad behöver han? I need help. Jaha. Ja, då sitter upp på det hela berget där jag markerar nu. Nej, men lägg av. Jag hatar faktiskt inte det. Ja, jag går den här vägen så har man berget som skyddar. Glöm inte att se till om du vill att lägga en zipline eller någonting som är specifikt. Ja, nej. Det är folk här någonstans. Ja, jag hörde dem också. Jag ser dem. Han går in i huset. Jag går in och fightar för mig. Ja, en under. Jag ville säga att jävla vilken bra aim man hade, men det hade någonstans. Oh my god, jag är så död som död. Backa undan då, backa undan. Jag ska hålla dig. Men fan! Han är jätteskadad. Han är nere typ. Vad gör han? Hoppas ingen sniper mig nu bara. Jag ska heala mig. Ja, vi kör. Han sticker. Han lämnar oss. Vilken jävla fitta. Han lämnar oss, Kim. Riktigt. Ja. Oh. Försöker lyssna. Så jävla snyggt! Fan vad jag äger, vad du äger. Bra jobbat. Ibland måste man utnyttja att de går på rest också. Bra jobbat. Ja, nu får du skylla dig själv, ditt jävla äckliga. Jag tänker ju fan inte hjälpa dig. Ta lila armen i den lådan där. Den jag var innan, ta den snart. Det är bara en låda kvar, ett lag kvar. Han tror verkligen att vi... Oh. Jag kanske ska sitta och fitta sig till något också. Så. Han pushar, tror jag. Eller? Nej, han är levande fortfarande ju. Vi ska hjälpa honom då. Nu kan vi försöka hjälpa honom. Han har ramlat en. Jag drar zipline om du följer med här. Vad tror du att de är där om jag ser dem? Vi tar tak på huset. Nej! Fan vad svårt att träffa ibland. Vad har han för jävla vapen? Jävla disruptor runs alltså! De smälter ju mig, jag fattar inte! Ja, nej, men de gör det. Det är det de gör. Men de gör... Vi använde den förut ju. Den gjorde inte den där med sig, jag lovar. Jag gjorde 36 poäng. Ah, nej, det är inte han. Eller? Jo, han hade en sån self drive. Fick ju vinna sista matchen också, det var ju nice. 10 kills också, gött. Jävlar, bra jobbat. Jag fick inte 10 hjälp. Nej, men vi vann. Vi vann och det är huvudsaken, för det är kul att vinna. Ja, men kolla. Han hade bra damage också för en kill. Det blev 11. Han har 3 kills. Eller nej. Det är mer till och med. Nästan 4 kills. Nej, nästan 5 kills. Damagemässigt. Men ändå har han en kill. Men... Fan vad cool. Det var ganska cool hans banner ändå.